Hoppas inte detta är sant, men är det sant? Det måste vara sant. De hade inte lagt, han hade inte lagt upp det på det sättet. Men Hammarby har inte bekräftat det än. Nej, men alltså, det går ju, det måste... Åh, gud, det här är ju typ det största som har hänt i Sverige idag. Men det kan ju inte vara sant. Men alltså, om man kommer till en svensk klubb, då borde det ju vara Malmö, eller? Eller hur? Jag tycker att det är fantastiskt kul, men alltså... Zlatan i Stockholm! I Hammarby! Har du nå, du som lyssnar, har du någon uppdatering om det här, så får du gärna ringa in. Vi är alltså inne på Instagram, Zlatans Instagram, och där är det då en filmklipp där Zlatan, alltså det är en Hammarby, och så har han taggat Hammarby fotboll också. Ja! Ja. Jag ska ringa presschefen nu för Hammarby, Axel. Kom igen nu. Heter han Axel? Pershagen. Oh, ska vi se. Zlatan till Hammarby. Okej. Follow my lead nu. Axel? Ja, hejsan. Erik här från Powerade Radio. Hej! Hallå? Hej. Ska Zlatan till Bayern? Har du på dig en sån där mask? Ja, det är bättre, eller? Och din, den ser ut att komma från andra världskriget. Åtminstone min, den är inte gjord av plast. Ja, men sluta nu med det miljösnacket, eh? Vet du, jag var orolig för dig, eh? Jag har även ringt din mamma. Vad ska jag säga? Den här coronan var på en annan nivå. Den kommer att gå, man har ingen kontroll. Ja, men sluta nu. Ni alla överdriver med den corona. Nej, ja, den ska komma till dig också. Ja, låt dem komma. Jag väntar. Vad gör du, idiot? Tror du kan rädda världen om du plockar lite skräp? Vi har haft den här diskussionen förut. Och nästa gång ska du fan rösta på Miljöpartiet. Ja, aldrig i livet. Jag trodde vi hade kommit överens. Nej, vi har aldrig kommit överens. Vet du hur lång tid det tar för plast att bryta ner i naturen? Jag vet inte. Ja, 450 år. Jag ska inte leva så länge. Ja, fast du kan inte tänka så. Kolla, jag vill inte göra dig ledsen. Men det är precis så jag tänker. Okej. Och dina framtida barn? Börja inte nu. Jag ska aldrig få barn. Fan, det är för jävla tempo. Kom igen nu för fan. Bättre kan du. Vad håller du på med? Kom igen. Är det här något jävla böddagis eller? Det är det. Bättre kan du. Du kommer inte bli av med dina jävla bitch tits där om du håller på och latar, eller hur? Snälla, skit det här. Men mor i hans ansikte så kan kom vi igen, ta det senare. Fan, det är andra som vill träna. Kom igen, jag ber. Det är bara ditt gym. Jag försöker bara hjälpa dig lite, eller hur? Va? Men du drar ju ner mig som en liten krabba eller någonting. Är det det du är? Är du en liten krabba, kanske? Va? En liten landskrabba? Eller en förortskrabba, är det det du är? Ortenkrabban! En liten ortenkrabba. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Är du döv eller vad är det? Vad vill du? Vad är det jävla tecken? Ja, du är döv. Du är döv på riktigt. Du kan inte prata eller? Du är döv på riktigt. Men du, jag kan inte ditt språk. Hallå. Hej. Och varför var det nödvändigt? Va, plocka skräp, det är nödvändigt, eller? Sluta vänd på allting och förklara varför du knockade honom.
för att han är en fitta! Okej, okay. Förklara varför han är en fitta. Det är enkel! Han använde stackars kille osäkerhet för att lyfta upp sig själv. Jag råkade se den, tyckte synd om stackars kille och lärde fitta en läxa. End of conversation. Okej, okay. Jag köper det. Det är riktigt powerwalk, bror. Vi har samma. Händer går samma. Det är det militär. Ja. Skulle du hoppa in här för 5 lax? Med eller utan moms? Alltid med moms, jävla idiot. Jag fattar inte de här människorna. De mår inte bra. Går ut och joggar, sen han ska hem och runka till porr och han ska börja om. Och sen han har ångest hela sitt liv. Men han tror han lever bra livet, du vet. Bror, både inte han som sprang förbi oss. Jo, skit i han. Vad är klockan? Vi är lite tidiga, bror. Bra. Hej! Ja? Hej! Vad händer? Jag behöver sätta mig ner lite. Kan vi sitta här? Här är det, gå. Ibland så vill jag döda dig. Vad sa du? Jag sa ibland så vill jag döda dig. Vadå döda mig? Men är det en gång i veckan? Eller 2 gånger i veckan? Hur många gånger har du tänkt på det? Nej, jag menar allvar. Så du menar att du ska döda mig och sen komma på min begravning? Ja. Och på den där begravningen så ska min pappa och mamma vara där och gråta. Ja. Du ska titta dem i ögonen. Japp. Du är inte frisk, mannen. Jag vet varför. Varför? För att du har dead issues. Varför ska du alltid dra in farsan när vi snackar? Ja? För att slutändan du kom från hans kuk. Okej, okay, och vad har det för betydelse? Du har stora problem, okej? Okay? Först du ska döda mig, visst det är okej. Okay. Men sen när du ska komma på min begravning och titta mina föräldrar i ögonen. Det går gränsen. Okej, okay, ja. Och när blev du en fucking psykolog då? Precis nu jag blev så. Du har ingen respekt för andra folks känslor för att du har inte fixat dina egna. Människor som du och jag, vi ska inte ha känslor. Men sluta nu, Blanda inte ihop arbete och vem man är. Och du ska vara så kall, trycka ner dina känslor och sen vad, du tror du är stark och macho. Jag har olösta problem med farsan. Jag förtränger, trycker ner känslor. Men du håller mig vaken, jag är fokuserad, jag vet vad jag gör. Okej, bror. Vi säger så. Du äter godis. Dricker läsk. Äter skräpmat. Ja. Är du nödde när du kommer på den där min begravning? De ska säga, han åt godis. Han drack läsk. Han har ett skräpmag. Jag vet vad jag ska dö från. Och du, vad händer med det när du dör? Ha? Vad ska de säga? Han har ett avokado, och papaya. Ha? Fuck you. Fuck you. Fuck you too.
Gillar du inte sanningen, eller? Nej, nej. Vi kör sten, sax, påse som vanligt. Okej, kör. Hejdå. Vad händer, Zlatan? Är du lite trött, va? Kom igen. Vilken corona. Du, Zlatan kommer spela för Hammarby. Jag bryr mig inte, men om jag ska svara till dig så nej, absolut inte. Zlatan kommer spela. Han kommer gå igenom. Ursäkta mig. Hallå? Ursäkta mig. Va? Vad fan håller du på med? Hey, jag har en fråga, snälla. Det här är min tomt. Ska du bara hoppa in i min tomt? Så jag förstår. Jag ska gå. Nej, men det går inte. Du måste gå, snälla. Jag går. Man hoppar inte bara in. Det är min tomt. Du är helt rätt. Det är privat. Kan jag ställa en fråga och jag går? Snälla. Okej. Okay. En fråga, sen går du. Tror du Zlatan kommer spela för Hammarby? Nej, men sluta nu. Alltså, jag skiter väl i Zlatan. Jag har väl aldrig brytt mig om honom. Vad är det här? Varför kan du... då? Han är inte min typ av spelare. Okej, men varför? Han köper in sig i Hammarby. Han köper det. Han reklampelare för det och det. Ja, men tänk stora pengar han känner. Okej, så här. Om jag säger Del Piero, vad säger du då? Juventus. Om jag säger Totti, vad tänker du då? Roma. Om jag säger Messi, Barcelona. Och? Om jag säger Zlatan, vad tänker du då? Hammarby. Varför ska du alltid blanda in dina känslor? Du triggar igång mig! Ja. Ja, plus du vet att jag älskar Zlatan. Oh. Ja, vadå? Kan inte jag få använda mina så kallade känslor för att bygga upp en falsk illusion? Det är väl det känslor är till för? Men alla illusioner är falska. Du behöver inte säga falska illusioner. Ja, men du fattar vad jag menar. Jag hade dödat dig. Jag skulle aldrig kunna krama din pappa och mamma. Åh, nu du också.